börja med att säga hej och välkomna till en ny vlogg. Cirka 2 månader senare, jag hade kommit in i ett flow där kände jag. Med videos, och jag var så taggad på att filma videos medan jag var gravid, liksom dokumentera. Men det började som en ofrivillig paus på typ 2 veckor, för jag kände jag har ingenting att filma, jag har ingen energi, och då är det lika bra att inte filma alls, kände jag. Men sen när jag väl började känna mig motiverad, jag hade peppen, jag hade energin, men då funkade inte mitt Premiere Pro som jag redigerar i. Och juni gick, juli gick, nästan hela augusti gick, och det ville inte funka. Så ja, ofrivillig paus som sagt, men nu är jag tillbaka, och än så länge utan bebis. Det är den 25 augusti idag, och imorgon är det BF. Jag var faktiskt väldigt, väldigt, väldigt självsäker. Väldigt säker på att bebisen skulle komma tidigt den här gången, men så blev inte fallet. För det känns ganska osannolikt att bebisen kommer komma idag. Klockan är 9, och ja, det känns, nej. Jag har inga känningar alls, whatsoever, på att något skulle vara igång. Jag har haft lite små förverkar hit och dit, och liksom, jag har väldigt, väldigt mycket tryck neråt. Inte som krysttryck, utan att jag bara känner med bebisens huvud hela tiden. Men annars så känner jag liksom ingenting. Så jag lever på hoppet att hon kommer på BF. Men den chansen är ju ganska liten. Jag tror att det är 3 eller 4% som föder på BF. Så. Men nu kommer de andra här. Så vi ska åka in till stan. Vi ska gå lite på Rusta, lite Ikea. Käka lite. Bara ha en mysdag. Och i eftermiddag så kommer min mamma. Och ska äta hemma hos oss. För Emilia har tjatat om henne i typ en vecka. Så det blir kul. Häng med. Finns det något så effektivt som en promenad på Ikea för att få vattnet att gå? Jag tror inte det. Så nu ska vi ta en lång, lång promenad på Ikea. Jag vill hitta ett kaffemått. Det kanske inte är här, det kanske är borta vid porslin och koppar och sånt. Nu är vi hemma, vi har smält i oss Max. Vi har packat in alla matvaror. Så jag tänkte att jag ska visa er vad det är vi har köpt. Framförallt på Ikea och Rusta. Innan jag börjar fixa med allting som ska fram. Vissa saker tänkte jag fixa med nu också. För jag köpte en duk, nya kuddfodral. Och lite sånt som jag tänkte att jag ska byta på en gång. Så ni får se hur det blir. Okej, så det här är inte världens bästa setup. Men jag har inte riktigt någon annanstans att vara. Just nu. Så jag tänker att vi får vara här helt enkelt. Jag tänker som så att vi börjar med Ikea och så sparar vi det bästa till sist. Så på Ikea så köpte vi först och främst en tvålpump och en, vad säger man? Som man har tandborstar i till exempel. Och så var det en matchande bricka. Så här såg de ut. Jag ville helst inte ha i porslin, för jag har hört att det inte är så bra om de trillar i handfatet liksom. Men de var fina. Men det är en tillfällig lösning i alla fall. Och sen köpte vi en pall till Emilia så att hon kan komma upp och
spotta i handfatet när hon borstar tänderna, se sig själv i spegeln och sådär. Perfekt. Slipper hon sitta på toaletten. Och sen de här, men jag är så besviken för jag hittade inte underläggen som liksom ska tillhöra dem. Det är koppar i glas. Och jag tycker att det ser så himla gott ut när folk dricker såna här. Och så har de liksom underlägg som är i samma material som det här i kork. Mums. Kostade 10 kronor styck. Jättebra. Och sen hittade jag det. Kaffemåttet. Superduper. Slipper vi använda matskedar. Vanliga såna här ziplock bags som jag tänker att jag ska ha extra kläder åt Emilia på förskolan. Så man bara kan liksom byta. Och sen är det som så här att jag hittade ett duktigt kök från IKEA förra veckan second hand på Marketplace. Så jag, Joshua och Emilia åkte och köpte det som en födelsedagspresent till henne från hennes mormor. Och jag har sett att folk har såna här trälådor från IKEA under. Där de kan lägga liksom leksaksmat, leksaksaker, ja, till de här köken. Så två såna här köpte jag också. Alltså ursäkta, jag kan inte ens ha oversized t-shirts utan att det blir så här. Så fort man räcker upp armarna. Hello! Alltså den är så stor. Kom ut! Så, nu ska vi se. Shampoo balsam. Tre stycken tripp trapp trull ljusstakar. Så köpte jag tre stycken gråa ljus i dem som matchar duken som de ska stå på. Här är dina. Dina fina deodoranter. Batterier. 20 pack. Och den här ska jag ha på bordet här inne. Nya fodral till soffkuddarna, för just nu så har vi julkuddar. Så jag tänkte att det är augusti. It's time to change. Och en ny pläd till soffan. Det var väl allt som var någorlunda märkvärdigt, va? Så det var det vi köpte. Och nu tänker jag att jag ska städa undan allt igen. Och så ska jag fixa med duk och med ljusstakar och med kuddar och med plädar och med lådor och... Alltså, god morgon. Jag la mig i soffan för ett tag sedan för att jag hade så jäkligt mycket foglossning efter vår lilla utflykt idag. Och så har jag typ sovit in och ut i säkert, jag vet inte, en och en halv timme kanske. Och alltså, jag vet inte, jag har inte ens bytt kudden där liksom. Jag har inte gjort någonting. Jag bytte duken, satt upp ljusstakarna, Joshua har skruvat ihop lådorna som för övrigt inte passade under köket så att de förstår bredvid. Jag mätte innan. Jag gjorde faktiskt det. Jag mätte, kollade måtten men de passade inte. Så vad ska man göra?
Men sen dog faktiskt mitt batteri på kameran också, båda två. Så jag har inte haft något batteri, så att jag har inte riktigt gjort någonting. Att jag inte har kunnat filma någonting. Men alltså det är helt sjukt vad man är trött nu på slutet. Det är helt fruktansvärt ibland. Om man har ont, trycker, foglossning, är trött, magen är tung. Ja, det är tufft nu helt enkelt. Men snart är hon här. Så får man tänka. Snart är hon här. Snart är det över. Då ska jag bara fokusera på att läka efter förlossningen. Och sen är vi klara. Alltså jag längtar till att få tillbaka min kropp. Och då menar jag inte till att liksom få tillbaka kroppen som det såg ut innan förlossningen. Eller graviditeten. Utan jag menar bara få tillbaka min kropp. Alltså så att det inte ska vara ett kärl. För att skapa liv bara, utan kunna röra sig, kunna gå på promenader, kunna bära mitt barn som redan liksom finns. Men nu är klockan 16:45 och mamma skrev att hon var på väg. Hon är väl här om 10 minuter, en kvart ungefär. Och då ska vi äta halloumi paella. Och alltså paella. Det är inte liksom, alltså, det är så här enkelt fusktrick för att göra en paella. Man köper något så här färdigt mexikanskt ris och så har man i lite grejer, lite ingredienser. Och sen så har man det proteinet som man vill ha och så kallar man det paella. Så att, ta mig inte på mitt ord. Jag vill stå och lagar en riktig paella. Vill ni kanske se köket som jag pratade om förresten? Som jag har köpt till den här. Stökigt där redan liksom. Jo, här är det. Som sagt, det är ett vanligt sånt här duktig kök från Ikea. Bara att ett nytt hade kostat 900 kronor. Vi fick kök och massa mat. Massa tillbehör. För 400 kronor. Ja! Hur bra? Fantastiskt, alltså marketplace. Halleluja. Och här är alltså lådorna från Ikea. Och jag svär att jag mätte ut och kollade, men alltså det är verkligen några millimeter. Det är några millimeter. Men nej. Så jag vet inte om det är eftersom att det är plankor. Jag vet inte om de har råkat liksom bara göra dem några millimeter för stora. Båda två. Men alltså, åh, så jäkla frustrerande. Men jag funderar på om man kanske kan sätta någonting under köksbenen också. Bara för att få upp dem. Alltså det är ju verkligen, jag behöver den biten. För att de där ska kunna komma in där under. Och då tänker jag att vi ska fylla. Så får hon liksom ha de här skåpen till kastruller och sånt. Vi ska ju köpa krokar så hon kan hänga upp sina köksredskap. Såna här grejer. Ding, ding, ding. Men så kan hon få ha mat och grönsaker och sånt i de här. Köpte ju även en diskborste till henne på Rusta också. Så jag tänkte att hon kan få stå här och diska sina små kastruller. Köket ska ju inte stå här forever, utan det ska vara in i hennes sovrum. Men vi måste snurra lite på hennes säng. Gör lite plats så det står ute i vardagsrummet så länge. Hon leker ändå mest här ute i vardagsrummet faktiskt. Banan! Banan, vad gott! Ska jag lägga maten här? Bra! Ska vi lägga den här? Va? Vad duktig du är! Morot. Vi har morot. Bra. Låda kvar för ännu mer mat.
lite. Ska du öppna? Nu har min mamma åkt och klockan är 8:30 och Joshua håller på att göra i ordning Emilia för sängen. Sen ska vi väl gå upp och titta på TV. Då ska vi se. Då ska vi ta tag i de här då. Se hur det blir. Jag är lite... Jag vet inte. Jag ville ju ha den här i beige först och det hade ju matchat bättre. Men skitsamma. Skitsamma. Då kör vi! Jag vet inte hur jag ska ha pläden. Jag vill ju ha den på fotpallen, men den är ju lite... Vad är det där? Ja, pläden får vi jobba på. Men annars är jag nöjd med färgerna. Jag vill ju ha ljusare soffor egentligen. Jag är lite less på de här mörka. Men for now, I'm pleased. Och här är jag faktiskt också väldigt, väldigt nöjd. Tycker det går bra ihop med stolarna. Duken, Joshua var jättenöjd. Ljusen, ljusstakarna, nöjd, nöjd, nöjd. Jag är dock väldigt sugen på att ha något typ, något tråg eller någon alon fruktskål här där man kan ha massa frukt eller ja, arrangemang eller något. För det ser lite, lite tomt ut så jag hade velat ha någonting som liksom täcker upp här. Men annars så blev det lite mer beboeligt.